Ja, försäsongen är i full gång här och Erik Ullman, vad vill du säga om din period så här långt i AIK? Väldigt roligt. Laget har väldigt skön lagkemi i laget och det är alltid kul att komma till träningen, så det känns bra. Som sagt, försäsongen är igång. Vad har varit det tuffast? Det är ganska lätt, så att det är väl styrkan som är tuffast, men jag känner att utvecklas där ganska många steg, så att det är bra. Det hekar. Nu hörde du en fråga från Ekar som ställde den som snabbaste spåret. Det var han själv överraskning? Ja, Ekar är väldigt snabb, det är han verkligen. Dina egna styrkor då? Nej, jag är också snabb. Bra kondition. Det går en fråga här, vem som är bäst förberedd inför beachen 2017? Vad är ditt svar? Jag ska säga Fredén, han jobbar väldigt mycket biceps och triceps och sånt där, så vi ska se det. Hur har försäsongen varit så här långt? Nej, men det har varit bra. Det har varit mycket, mycket jobb och man känner att kroppen börjar tära lite, så det är kul. Vem har gjort bäst ifrån sig, tycker du? Ja, bäst ifrån sig. Ja, men Tellini, det är ett djur här inne, så att han får ta den. Är det honom man ska akta sig för på stranden här i sommar? Ja, det är väl hans kropp som man ska se upp lite extra för. Och dina egna tankar då inför säsongen? Du har bland annat bytt nummer. Ja, precis. Jag har bytt nummer 12 från 70 till 12. Så att jag valde det i fjol också, men nu, då fick jag inte. Så att nu fanns möjligheten att fråga tillbaka. Varför just 12? Ja, men det är det jag haft alla år jag har sedan jag kom till AIK. Så att sen så kom möjligheten upp och då tyckte jag att det kändes rätt att ha 12. Hur känns kroppen? Det känns bra. Nu är man lite mörsad nu när man är igång och kör, men det känns bra. Det blir bättre och bättre hela tiden, tycker jag. Så. Längtar man till semestern i juli? Ja, jag själv längtar nog faktiskt mest till seriepremiär och sådär. Det ska bli kul att se. Det ska bli kul att gå på is och allting drar igång igen faktiskt. Så. Vad har varit tuffast nu då, tycker du? Ja, det är väl inget särskilt sådär. Det mesta är väl tufft liksom. Det är så det ska vara nu på sommarfysen. Det ska vara jobbigt för alla delar egentligen. Så. Går runt och ställer frågan här till spelarna vem som har bäst sommarkropp. Ja. Vem tycker du? Jag måste nog säga Lundberg i sommarfall. Tror jag faktiskt, definitivt. Det är ingen som säger sig själv. Är folk ödmjuka? Ja, det är nog folk är ödmjuka. Eller så har det bara intervjuat fel personer helt enkelt, tror jag. Så.